Tillfälligtvis, Susanna, hon kommer tillbaka igen här. Vi ska ge oss in i en... Ja, vi håller Louis Armstrong in i bilden här. Och när han gjorde de här inspelningarna så hade han en klarinettist med sig som också var en mycket speciell person. En självlärd klarinettist från New Orleans som heter Johnny Dodds. Och Thomas, han har ägnat sig åt mycket klassisk klarinett. För han har vunnit klarinett-tävlingar och sånt där i klassisk klarinett. Men han har ändå letat sig tillbaka till Johnny Dodds, som var en självlärd klarinettist i från de svarta partierna i ja, inte ens hos kreolerna, utan Johnny Dodds, som var en mycket egen personlighet och stark personlighet med en fantastisk ton i under 20-talet. Vi ska spela ett stycke här nu som är förknippat med Louis Armstrongs Hot 7. Här saknar man kanske en tuba eller möjligen en bassaxofon, men vi får tänka oss den. Och det är Fats Waller's Alligator Crawl som kommer framför oss. Yeah.